Tjena, MC. It's the pair calling you. Yes. Du, fan, jag tänkte på det här med affisch. En affisch måste vi ha. Men du, jag löser det. För det fan, jag har ju Photoshop hemma och morsan har en scanner, så vi ser ihop något. Ja, ja, ja. Ha det gott. Hej, hej, hej. Tjena, gubbar. Tjena. Hej. Tjena. Vill ni ha gratis lunch? Woho! Fan vad högt det är. Då kan ni släppa ner. Hallå? Då kan... Va? Hallå? Ah, då tog de lunch innan de släppte ner mig. Ja. Då...